I detta avsnitt kommer jag att prata om e-post. När vi skickar ett brev via internet kallar vi det för ett e-postmeddelande. Ordet e-post är en förkortning för elektronisk post. För att kunna skicka ett e-postmeddelande behöver man ha ett e-postkonto. Oftast är din e-postadress ditt användarnamn när du ska logga in på ett e-postkonto. Till e-postadressen har du ett lösenord så att bara du kan läsa och skicka e-postmeddelanden från ditt e-postkonto. Många säger e-mail istället för följande ord: e-post, e-postmeddelande, e-postkonto. E-mail är det engelska ordet för e-post. De flesta som använder sig av e-post använder något som kallas för webbmail. Webbmail är e-post som vi använder i en webbläsare. Webbläsare pratade vi om i förra avsnittet. Några exempel på webbmail är Gmail, Yahoo, Outlook Web Access. Vi kan också ha ett program installerat i datorn för att hantera e-postmeddelanden. Då använder vi inte en webbläsare för att skriva och skicka e-postmeddelanden. Ett exempel på det är Microsoft Outlook 2019. Vi får inte blanda ihop den med outlook.live.com som är en webbmail. Några viktiga regler för e-post. En e-postadress har alltid ett snabel a. En e-post har alltid en punkt efter snabelat. En e-postadress har aldrig ett mellanslag. Att skriva ett e-postmeddelande. När vi ska skicka ett e-postmeddelande klickar vi på nytt meddelande eller skriv beroende på vilken leverantör du har. Då får vi upp en ny ruta och där behöver vi först skriva till vem e-postmeddelandet ska skickas till. Här skriver vi en e-postadress med ett snabel-a, utan mellanslag och med minst en punkt efter snabelat. Här är det viktigt att vi skriver 100% rätt. Om vi skriver en enda bokstav eller siffra fel så kommer ditt e-postmeddelande inte fram till rätt person. Har vi otur så kan ditt e-postmeddelande hamna hos någon helt annan person. Det andra vi skriver är ämnet. Det är en sammanfattning av vad e-postmeddelandet handlar om. Till sist skriver vi vårt e-postmeddelande. Beroende på vem vi skickar till så kan vi börja med hej och avsluta med vänlig hälsning och ditt namn. Sen klickar vi på skicka. Och så är allting klart. Tack för att du tittar på denna video. Glöm inte att klicka på prenumerera och tummen upp. Ha en fortsatt fantastisk dag. Vi ses i nästa video.